Cirkadus med Jonny Vad Gör. Är ni glad att ni var bra på en fredag? Vilken fredag! Vad ska ni göra efter taget på det? Ska ni ut och svänga i Lomé? Var ska ni någonstans? Var ska ni gå? Skumparty! Skumdisco! Ska ni på skumdisco? Vad är det för något? Vad är det som har skum av våra? Vem kan du inte titta på dem du dansar med då? Va? Ja, ni kommer av dig plus 31! Pelle och Allsång, så har vi en riktig kramare! Och som gäller att låna upp henne, så har vi tätt det! Är ni med på det? Här kommer de mysig och med Pelle som heter Jonny. Yeah.